Julkalender öppnar rodan denna gång. December är så lång, december är så lång. Julkalender många luckor visst den har. 24 långa dagar, 24 långa dagar. Hej på er alla och välkommen till Grodan Klings julkalender. Idag är den 4 december och jag kom ihåg att jag har inte alls skrivit till tomten. Så det tänkte jag göra idag. Därför har jag papper och penna. Jo, sådär. Nåjo, först kan man såklart skriva att hej jultomte. Hoppas allt är bra där du är. För julen skulle jag önska mig att att vi skulle ha mycket snö och ifall det är kallt så kanske en varm halsduk. Jo, och annars skulle jag vilja att alla skulle ha det bra och trevligt och inte alls för bråttom. Och då ska jag förstås skriva med vänliga hälsningar, Grodan Kling. Då var det klart med det där. Nu måste jag bara lämna det här någonstans att kanske en tomtenisse kan hämta brevet och ta det till tomten.